Musovic, du borde få ett frimärke. Alltså vilken legend. Jag har inte hunnit prata om matchen igår, men det här var bara helt sjukt. Sverige slog ut USA. Det var minst sagt en galen match. Ja, jag vet inte om det var bara ni, men jag fick typ hjärtattack igår. Det där var den sjukaste straffläggningen jag sett. Vad är det som händer? Det kändes som vi låg under hela tiden, vilket vi gjorde också. När USA först satte den, vi missade hela tiden. Och sen så vände det. Rapinoe missar, stolpe ut. Alltså vad är scenariot? Och sen så ska Hurtig, alltså Hurtig, din legendar, hon tar straffen, skjuter den på målet den, så snuddar in den. Alltså, där, fattar inte, jag tror inte det skulle bli mål. Domaren sa, jag fattar inte vad hon menade när hon gjorde så här. Vadå, är det slut eller har vi vunnit eller vad händer? Är det, ska de skjuta om, men va? Och sen så springer vi och då var det bara lycka. Vilken match, alltså Musovic, du är, ja, det där var bara helt otroligt. Det där var kanske den bästa svenska insatsen sen Zlatan gjorde 4 mål mot England. Så pass bra var det där insatsen, det var helt otroligt. Följ sporten, tjena.